Stäng den. Stäng den. Ja, bra! Vad duktig. Ja. Ja. Stäng den. Rätt! Du var en duktig tjej. Ja, stäng den. Bra! Vad du var duktig! Bra! Stäng den. Rätt! Bravo! Det är slut. Här ska vi se. Kom. Där. Stäng den. Bra! Vi provar igen. Här. Då ska vi se. Så, stäng den. Bra! Vi provar den. Här uppe. Bra! Duktig tjej! Vi provar den igen. Stäng den. Bra! Duktig tjej! Den är svår. Stäng den. Jag tar den här. Bra! Ta den. Bra! Bra! Mera. Bra! Rätt! Så, ta den. Bra! Stäng den. Bra! Stäng den. Just det. Bra! Jag stäng den. Bra! Duktig tjej! Bra! Var det slut? Jag stängde den. Stäng den. Bra! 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 Stanna. Hopp! Kom. Bra! Sitt! Bra! Duktig tjej! Kom. Sitt! Sitt! Bra! Du kom. Sitt! Bra! Duktig! Slut! Bra! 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 Duktig tjej!